Den sörjande kvinnan som sitter på en bänk markerar graven för bröderna Karl Julius Hildisch samt Wilhelm Hildisch. Här vilar också Wilhelms hustru Ingeborg och deras son Fritjof Hildisch. Bröderna Hildisch far Karl Hildisch kom från Tyskland och flyttade 1859 till Norge där han startade ett garveri, som blev landets största. På 1890-talet gav han sina båda söner i uppgift att starta ett garveri i Sverige. De köpte ett befintligt garveri i Lund, som de byggde om och moderniserade. Hildichs fabrik blev en av Sveriges största garverier med export av bland annat skinn till Amerika för klädsel i bilar. Men 1907 brann fabrikens huvudbyggnader ner, och det finns lite olika uppgifter om vad som sedan skedde. En säger att verksamheten då lades ner. Men en annan säger att bröderna snart fick igång produktionen igen och efter några år ska verksamheten ha varit lika stor som före branden. Den äldsta av bröderna, Carl Hildisch, dog 1920. Den yngre brodern Wilhelms hustru Ingeborg dog bara knappt två månader senare medan Wilhelm själv dog först 1953. Sonen Fritjoff dog redan 1918, bara 21 år gammal.